Hej på er! Idag ska jag visa er hur man bakar baklava. Jag har alltid älskat baklava. Men den absolut godaste baklavan, den åt jag när jag var i Istanbul i höstas tillsammans med 2 av mina vänner. Alltså den här resan, den handlade om att äta oss igenom hela Turkiet. Och som vi åt, men om det var någonting som jag inte fick nog av så var det baklava. För den turkiska baklavan, mina vänner, den är så krispig. Den har mycket nötter, mycket pistagenötter som jag älskar. Och den är till skillnad från andra baklavas inte dränkt i sockerlag. Den här baklavan hade jag tänkt att äta när vi skulle åka till Istanbul igen i år. Men things happened och man fick inte längre resa. Och då tänker jag så här, istället för att försöka åka till Turkiet för att få äta den här baklavan igen, så tar jag Turkiet till mitt kök. Och försöker återskapa den här baklavan hemma i Sverige. I Turkiet så träffade vi 3 underbara tjejer. 3 turkiska tjejer som inte bara är liksom genomgoda och engagerar sig i samhället, gör aktiviteter för att stärka ungdomar och för flyktingar genom sin organisation Istanbul and I. De är också experter på mat och fika. Alltså kan ni tänka er, 3 matnördar från Sverige möter 3 matnördar från Turkiet. Det kunde inte bli bättre. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle ringa en av tjejerna för att få ett autentiskt recept på turkisk baklava. Så att jag kan baka den här i mitt eget kök. Men också för att få lite tips. För det är en sak att följa ett recept. Och det är en sak att få tips från en local som verkligen har koll på receptet. Och den här videon, den är i stolt samarbete med Telenor och deras kontantkort Hello. Hello är ett riktigt prisvärt kontantkort som gör det möjligt att hålla kontakten med nära och kära i riktigt bra samtalskvalitet världen över. Och förutom att en tankning av Hello kontantkort innebär att du får samtalsminuter att ringa till utlandet, så får du också gig att surfa för, och så ringer du, smsar och mmsar gratis till alla nät i hela Sverige. Sen kan du alltid toppa upp med mer gig, fler minuter, ja, det som du behöver helt enkelt. Så jag gör helt enkelt så att jag laddar på mitt Hello kontantkort för att kunna ringa till Bergum och be om de absolut bästa tipsen och råden och receptet såklart för att kunna göra den godaste turkiska baklavan. Så jag är så taggad. Det finns 2 olika paket som man kan ladda sitt Hello kontantkort med. Antingen paket nummer 1 som ger en 20 minuter att ringa för till Mellanöstern, eller 100 minuter till EU, EES och USA. Paket nummer 2 ger en 100 minuter till Mellanöstern, eller hela 500 minuter till EU, EES och USA. Jag tror ändå att jag kommer behöva 100 minuter. För jag är väldigt mån om att få till den här perfekta baklavan. Och om jag känner Bergum rätt så har hon satt ihop ett riktigt bra researchpaket till mig för att kunna åstadkomma det här. Så jag går in på telenor.se och väljer att ladda på Telenor Hello, fast pris för dig som även ringer utlandet. I do that. Och så väljer jag paket nummer 2 som också ger en 10 GB surf. Sådär, nu är mitt kontantkort laddat och jag är redo för att ringa Bergum för att bli baklava-expert. Merhaba. Marhaba, it's so nice to talk to you again. You know, when we met in Istanbul, the first thing we talked about was food. That's true. But my plan now is to recreate the Turkish baklava. Okay. Because the Turkish baklava is seriously the best baklava I've ever had in my whole life. It was so crispy, it had a lot of nuts, and I loved that it wasn't soaked in the syrup. But the best tips, what should I think about when doing the perfect Turkish baklava? The thing about Turkish baklava is that when you're doing it, the pressure points are many. But if you get the consistency right, then you will have the best result, and you can replicate it as much as you want, and it will be the same. Okay. The difference with the store-bought, or like let's say if you go to a restaurant or if you go to a special baklava place in, let's say in Turkey, you might see that they make it with pistachio. But normally, when we do it at home, we don't make it with pistachio, we make it with walnuts. This is more of a, let's say, traditional way of making it at home. I had an idea that
the more butter, the better for the crispy baklava. Is that true? Or That's all, yes, pretty much true. The thing that my grandmother always tells me is that when you're putting the butter, you should put it on each layer anyway, except the layer that you put the nuts on. So let's say if you should do like 4 layers, you do 4 layers without any nuts, and you just put butter. And then on the 5th layer, you put walnuts or pistachios. And then, but there's no butter. And then again, you keep repeating the process until it's like 20 to 25 layers. At the end, anyway, at the top, there shouldn't be any on the closing layer. Then you melt the butter. Yeah, then you melt the butter, and then you put it all over the baklava. And then you put it into the oven. Okay, so you're cutting it first, and then you put the melted butter. Great. Okay, I feel so fulfilled with all this baklava knowledge now. Wish me luck. I do. Have a great one. Have a good one. Bye. Under tiden som jag hade mitt samtal med Bergum om baklava så fick jag lite notiser om hur min minutstatus ser ut. Vilket jag älskar, så att man verkligen kan hålla koll och så att man vet när man ska runda av samtalet. Jag har ju faktiskt hela 88 minuter kvar. Så mitt samtal pågick bara i 12 minuter. Men jag är ganska säker på att jag kommer behöva slå en pling till Bergum, eller 2, under tiden som jag bakar min baklava. Nu ska jag gå och handla alla ingredienser och sen så ses vi här i köket igen. Och då ska vi baka Bergums mormors och farmors härliga turkiska baklava. Nu är alla ingredienser inhandlade och det som du behöver för att baka baklava är smör, riktigt mycket för en frasig baklava, strösocker, filodeg. Jag använder färdigköpt idag, men jag fick receptet på hur man gör filodeg från grunden, så jag lägger in det i receptbeskrivningen under den här videon också. Apelsinblomvatten, vanligt vatten, saft från en citron och sen en massa nötter. Du kan ta vilka nötter du vill. Bergum sa ju att den klassiska turkiska baklavan görs på valnötter. Den baklavan som jag åt när jag var i Istanbul innehöll mest pistagenötter. Så jag tänkte att jag gör en liten mix för att få det bästa av 2 världar. Och använder därför både valnötter och pistagenötter. Och det jag börjar med, det är att grovhacka nötterna. Vill man så kan man köra dem i en matberedare för att få dem lite mer finhackade. Det går lite snabbare. Gör det du vill. I Turkiet, den baklavan som jag åt där, den hade ganska grova bitar av nötter och jag älskar det. Det är dels väldigt vackert, men man får också ganska mycket tuggmotstånd, vilket är väldigt gott mot allt det här frasiga. Baklava, det görs ju faktiskt i många delar av Mellanöstern på väldigt många olika sätt. Men oftast är själva tillvägagångssättet väldigt likt. Men att ingredienserna kan skilja sig åt lite grann. Om ni vill se mig baka fler bakverk från Mellanöstern får ni jättegärna trycka tummen upp på den här videon och sen skriva i kommentarsfältet vilka bakverk ni vill se. Vill ni se knäfe? Vill ni se... Nu gick luften ur mig, men... Vad heter den? Besbosa? Alltså det finns ju massa gott. Sådär, nu är mina nötter färdighackade och de får stå lite åt sidan under tiden som vi förbereder smöret och filodegen. Smöret, det behöver vara smält för det ska penslas mellan filodegsarken. Så bara ner med allting i en kastrull och smält på ganska hög temperatur. För den här kommer stå ute ett tag under tiden som vi penslar och täcker baklavan med smör. Så om den redan är ganska ljummen så kommer den hinna så här tjockna och inte vara så penslingsbar. Så ganska hög värme, men se till att den inte bränns bara. Smöret har smält och det är dags att montera ihop baklavan. Och som ni märker, det är inte så himla komplicerat att göra baklava egentligen. Men med rätt teknik så får man till liksom rätt konsistens och rätt smak. Och det är väl det egentligen som man kan uppleva, eller som gör att man kanske drar sig lite för att göra egen baklava. Jag har gjort baklava förut, det här är inte första gången. Däremot är det första gången som jag verkligen försöker få till den baklava-upplevelsen jag fick i Turkiet. Det är nog inte så vanligt att man har ett bakplåtspapper i botten på formen. Man kan skippa det. Det är så mycket smör och grejer i en baklava att den ändå kommer släppa från kanten. Men det är liksom lättare att lyfta ur hela baklavan och få ut bitarna snyggt. Om man bara kan lyfta hela baklavan med bakplåtspapper och inte behöver liksom knölla in en kniv eller en tårtspade. Så jag täcker min form med bakplåtspapper. Den har måtten 30 x 40 cm. Den är lite djupare.
Men du kan ta vilken form du vill. För det jag ska göra nu är att klippa till min filodeg så att den passar min form. Kolla hur stor är filodegen och hur stor är min form. Hur mycket behöver jag klippa bort. Och sen klipper jag till den. Gör man egen filodeg från grunden, då är det ju bara att kavla ut den precis så stor som man vill ha den. Sen ska jag också dubbelkolla längden. För jag tror att den här är något större. För man vill inte ha någon kant. Utan det ska bara vara platt, rak botten. Och hellre att den är lite för liten än för stor. Det som man behöver tänka på när det kommer till färdig filodeg är att den lätt torkar ut. Och för att förhindra det så tar man bara en kökshandduk. Lägger på arken på ena sidan. Och sen täcker den. Så minskar risken för att den torkar ut. Handduken kan också vara lite fuktig, bara att den är ren. Så håller den ännu bättre. Men jag tycker ändå att det här går så pass snabbt. Att den inte hinner torka ut helt och hållet. Okej, så enligt instruktioner så börjar jag med att pensla smör på botten av min form, på bakplåtspappret. Första lagret filoark. Tryck till. Och bara se till att pressa ut alla luftbubblor. För om det är någonting som man vill ha så är det här täta lagren av filodegsark med bara smör emellan, ingen luft. Alltså då blir fraset out of this world. Täck filodegen, på med nästa lager smör. Sen vet jag inte heller om jag ska köra 1 lager nötter eller 2 lager nötter. Det är så mycket beslut att ta. Inte bra för någon som har beslutsångest som jag. Men man kan i alla fall försäkra sig om att det blir gott ändå. På med nästa filodegsark. Tryck ut luftbubblorna, för de vill vi inte ha. Här vill vi bara ha en massa härlig frasighet. Täck filodegen. På med nästa lager smör. Nu har vi alltså 2 lager filodeg och 2 lager smör. Och sen fick jag måste komma ihåg att inte pensla det lagret som nötterna ska ligga på. För det har jag gjort tidigare och det sa hon att det gör inte hennes mormor. Och jag litar på hennes mormor. Nu är mina första 15 filodegsark på plats i formen. Jag bestämde mig till slut för att ha 15. Det är smör mellan alla men inget smör på det 15:e sista lagret. Nu, mina vänner, är det dags att ha på alla härliga nötter. Och vill man så kan man ha ytterligare 15 lager på hälften av nötterna i ett lager. Och sen ha på nötter igen och sen 15 lager filodegsark till. Men de allra flesta baklavas som jag åt i Turkiet, de hade bara ett lager filodegsbundslager, nötter och sen ett lager till. Och det är den looken som jag vill ha för den ultimata upplevelsen. Så bara på med alla nötter. Sen på det här så ska vi strö på strösocker. Tidigare när jag har gjort baklava, då har jag blandat nötterna med apelsinblomvatten, farinsocker, lite kryddor och så har jag blandat ihop och då har det blivit lite blött. Faktiskt, inte alls det där superkrispiga. Så jag hoppas att det ska bli det med det här. Så där, nu är allt socker på plats och det är dags för 15 lager filodegsark till. Nu är sista lagret filodeg på plats och det som återstår nu, det är att skära fina bitar av baklavan. Och oftast så brukar man skära bitarna så här på diagonalen. Viktigt då är såklart att man har en väldigt vass kniv. Jag börjar alltid från ena hörnet. Sen
bara fortsätter jag skära så här på diagonalen tills jag har gjort det längs med hela kakan. Och jag har ju inte den vassaste kniven i lådan. Man får hålla i lite så att de inte glider iväg eftersom att smöret fortfarande är smält mellan fil- och degsarken. Och sen för att få en diamantform så bara vrider man på formen och skär på diagonalen åt andra hållet. Sådär, nu har min baklava fått en fin uppskuren diamantform. Och det som återstår nu, det är att ta på resten av smöret. Det här är också någonting som jag lärde mig av Bergen. För tidigare så har jag penslat på allt smör och sen skurit i bitar. Men som hon sa, då kommer det inget smör mellan bitarna. Och jag kan föreställa mig att det gör det här lite godare och lite frasigare. Så bara på med allt härligt smör. Alltså smör är livet. Och det är viktigt att ni använder riktigt smör och inte margarin. För om man använder margarin så kommer det inte att bli frasigt. Det är smöret som gör frasigheten. Oavsett om du gör hemmagjord fil och deg eller använder köpt. Smöret är nyckeln. Nu ska den här godingen in i ugnen på 175 grader över och under värme i en hel timme. Tills den har fått en riktigt fin gyllenbrun färg. Snart är min baklava färdiggräddad så då tänkte jag passa på att göra sockerlagen som är superenkel att göra. Man har bara i strösocker, vatten och citronsaft i en kastrull. Och det här är inget måste. Men jag tycker att apelsinblomvatten ger en väldigt god smak. Och den här var svåröppnad. Det ger en väldigt god smak till baklavan. Det blir fruktigt och det blir fräscht. Men jag vet att det kan vara svårt att få tag på. Det finns oftast i antingen hyllan med utländska varor eller i butiker med just arabiska varor ute i förorten. Jag har bara i en skvätt av det. Men det absolut viktigaste det är vattnet, sockret och citronsaften. Nu ska jag bara värma på det här tills sockerkristallen har smält helt och hållet. Och sen ska vi ha på det på våran baklava. Alltså, kolla in det här. Den här färgen, den skojar man inte bort. Och nu medan baklavan fortfarande är så här härligt varm så kommer vi att hälla på hälften av sockerlagen. Den andra hälften, den har vi på först när sockerlagen... Oj. Och den andra hälften, den har man inte på förrän sockerlagen har svalnat och tjocknat och fått en lite sirapsliknande konsistens. Och sen kommer jag att dekorera med pistagenötter. Så här ser sockerlagen ut när den är nykokad. Den är väldigt vattnig. Man kan knappt se att det är något annat än vatten i. Men man märker att den har lite tjockare konsistens än vatten. Och sen så luktar den ljuvligt. Nu kommer jag ha på hälften av den här sockerlagen på min baklava. Och den andra hälften den har jag som sagt på efter det att sockerlagen har svalnat och tjocknat. Blivit lite klibbig så att min dekoration, pistagenötter, kan fästa på baklavan. Hörrni, mina vänner. Alltså kolla på det här. Det är så vackert. Det doftar ljuvligt och jag ser fram emot att få sätta tänderna i den här. Men den behöver stå i 3 timmar i kylen för att sätta sig, svalna ordentligt innan man kan hugga in. Och jag lägger som vanligt en länk till receptet ner i beskrivningen under den här videon. Men jag tänkte att jag skickar en bild till Bergen och visar henne hur slutresultatet blev. Så kan jag ringa upp henne och så får hon säga vad hon tycker om jag gjorde ett bra jobb eller inte. Ska vi se, få till en bra vinkel. Alltså, kära någon! Okej, jag testar att ringa henne och se om hon svarar. Hi, How are you doing? I'm good. How are you? I'm doing fine. I've actually finished my baklava from your recipe. If you can just check and see what... if you like it, if it's good or if it looks different. I don't know. Wow, it looks amazing.
For real? I did it with pistachios. It looks awesome. It looks just as good as the one that I would have made for sure. Oh my god, thank you so much. And thank you so much for the recipe and for helping me out, because I haven't tasted it yet because it needs to be in the refrigerator for 3 hours. But I'm looking forward to eating it. Yes, please let me know how it tastes, but I'm sure it will taste just as good as it looks. I will. Take care. Thank you so much. Bye. See you. Baklavan är godkänd av Baklavaproffset. Alltså, jag är så stolt och jag är så taggad på att få äta upp den här baklavan. Men den ska få stå i kylskåpet i minst 3 timmar innan jag hugger in och visar er insidan. Och glöm inte att kolla in Telenor och deras kontantkort Hello för att hålla kontakten med nära och kära både i Mellanöstern men också i andra delar av världen på ett prisvärt sätt med bra samtalskvalitet. Tryck tummen upp och kommentera så blir jag superglad och tacksam, så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det så bra. Hej då!